Vi måste hämta kaffe direkt. Då kan ju ni hjälpa mig att hitta honom. Rex, potato head, Linky, Jesse, Bask, Ham. Hejsan. Vi kan hantera en katt. Nej, inte den här. Är det så där vi ser ut på insidan? Det är så mycket fluff. Köp filmen hos SF Anytime.